Tjena. Tjena. Hur är det? Simon, hur är det bra för? Det är fint, det är fint. Ja. Välkommen. Tack så mycket. Jag heter Simon och är 14 år och bor i Vänersborg. Jag började spela FIFA på grund av min storebror tror jag. Så fastnade jag för det. Så har jag spelat ett antal år. Min storebror tycker det är ganska häftigt att jag ska spela finalen. Och i kroppen känns det väl att man tappar fokus om omvärlden och man bara fokuserar på spelet. Det är fullt fokus på det. Jag är på väg att träffa Patrik Karlsson Lagemyr. Det känns nervöst men det ska bli kul. Jag heter Patrik Karlsson Lagemyr, är 19 år från Göteborg. Jag spelar i IFK Göteborg och har spelat här sedan jag var 10-11 år. För mig är fika och tv-spel väldigt högt på min lista. Jag har tänkt att ta med Simon till ett café där jag bor. Och ja, bjuda på kaffe och bulle och snacka lite skönt. Ja, ska vi dra in då? Fint, fint, fint. Så det. Vad gör du annars på fritiden då förutom att spela? Med kompisar och pörlen. Spelar vi fotboll ibland på skoj. Ja, det är bäst egentligen. Det är jättekul. Spontant fotboll är bäst. Första intrycket för Simon. En glad människa som gillar att spela FIFA. Hur har du tänkt med spelsystem då? I början testade jag en fembacklinje. Och så körde jag dig och Sören Riks på anfallet. Men sen bytte jag till 4-3-3. Det funkar väl bäst. Är det? Mm. Man spelar väldigt mycket FIFA och har väldigt mycket bakom sig. Så att jag tror att jag kommer få lyssna på honom mer än vad han kommer få lyssna på mig. Bollen är viktigt. Det är viktigt. Mm. Jag tror han är en bra spelare, en medspelare. Han får väl lyssna på mig. Min gubbe är riktigt snabb. Riktigt här. Det är kul att höra. Det är såklart väldigt kul att han uppskattar min spelkaraktär och min spelstil. Jag tog ut till scen och så tog jag in dig. Så gjorde jag 2 mål första matchen med din gubbe. Det är fint. Det är riktigt bra. Det är riktigt bra. Han var trevlig. Han var som en kompis. Han var inte blyg direkt. Förluster, det är sånt som ingår i fotbollen. Men det är såklart något man får ta tillsammans. Ja, jag har ju slått under min tv en gång under en FIFA-match, men det är väl det. Ja, herregud. En tv? Ja. Ja, Simon, jag har hört att han slått under tvn så att det är lite vinnarskall är det. Jag tror det kommer gå riktigt bra, hoppas. Jag hoppas att jag får final i alla fall eller semifinal.